gör den här utbildningen för att underlätta för Sveriges konstföreningar att jobba med integration och antirasism och att bli bättre på att ifrågasätta vithetsnormer. Att prata om att se sina egna privilegier och sina egna identiteter och maktpositioner och reflektera över hur normer har påverkat dem i sina liv. För att sen vidga det till vad de har för ansvar i sina liv men också i då sitt arbete i konstföreningarna. Till att sen också prata om vilka normer återskapar vi i vår konstföreningsarbete och vad får det då för inkluderande eller uteslutande funktioner? Jag tycker att det är oerhört viktigt att problematisera över vem man själv är och vilket ansvar och vilken roll och vilka mandat som man har i den verksamhet som man arbetar i och befinner sig i. Det är nummer ett. Nummer två är att också vara nyfiken och våga pröva helt nya saker och ta risker faktiskt. Att våga pröva göra saker som man aldrig tidigare har gjort. Och det är för det enda sättet att verkligen komma vidare i de här frågorna. Får verksamhet utvecklas av det sättet att tänka snarare än att man har så här, exakt det här ska vi göra nu. Och jag tyckte i slutet av utbildningen så börjar de ju verkligen tänka. Och det behöver utvecklas mer och fördjupas om det ska bli faktiska resultat, alltså ökad inkludering i konstföreningarnas verksamheter. De här personerna, om man tittar statistiskt så ser man att många projekt görs för eller om personer med utländsk bakgrund men inte med eller av. Och det här skapar ju en segregation istället för att överbrygga den och göra en integration. För det finns ju också de som då är kulturskapare. Och fall inte första generationens kulturskapare kommer in på svenska arbetsmarknaden, varför skulle då andra generationen söka sig till konstutbildningarna som finns? Det viktigaste är egentligen hur man själv kan jobba med de här frågorna och egentligen bidra till att göra de här personerna synliga. För att de här personerna har ju ofta blivit utestängda eller aldrig blivit synliga på den här kulturscenen och deras historier blir inte berättade. Men genom att deras historier blir berättade så ökar man också besöksantalet för att en större grupp blir också berörd av den konst som visas. Och så kommer jag berätta då om några exempel som jag själv som konstnär har varit med om. Där jag tycker att antirasism skulle vara ett mycket mer effektivt verktyg än att på något sätt söka mångfald och vad institutioner har för ansvar i att göra så inkluderande konst som möjligt och få sina medarbetare att må så bra som möjligt. Jag tänker att återigen där kan en fundera på vem tjänar på den här konferensen och se att nu när jag har fått det här tillfället så har jag faktiskt ett jättestort ansvar att också konkret göra någonting av den kunskapen som jag får här. Det hoppas jag verkligen att alla tar med sig. Jag tror att en viktig sak är just att rätten till kultur är en mänsklig rättighet och att reflektera över vad det innebär. Hur ser vi till att kulturen just skyddas, att den respekteras och att den främjas på olika sätt. Det är en viktig del som jag hoppas att människor tar med sig härifrån. Reflektioner och nytt intressant från idag har väl varit att mycket av det som har pratats om idag är ju sånt som man kanske tänker på till vardags men inte har satt ord på. Och lite så här att det problemen som vi har, det är samma som alla andra har. De reflektioner jag har utav den här utbildningen eller konferensen hittills, det är väl vikten av att göra konst och konst tillgänglig för alla människor samtidigt. Att inte exkludera någon oavsett syn eller hörsel eller möjlighet att röra sig, att man försöker göra det så att alla känner sig inkluderade. Jag tycker det är viktigt därför att det handlar om vårt samhälle och hur vi ska förhålla oss fortsättningsvis. Det är ju en fråga som är aktuell för jämnan. Och jag kommer ju från ett län som har haft väldigt lite människor från andra länder. Så vi har ju inte heller varit vana att jobba med de här frågorna så mycket. Och därför så tror jag att det är ännu viktigare
Och det är ju på dagordningen nu på ett annat sätt än det har varit tidigare. Jag hoppas att deltagarna när de kommer härifrån har reflekterat över sin egen maktposition och hur de själva skapar strukturer i sin konstförening som verkar då uteslutande och hur de kan göra det istället inkluderande på olika sätt. Jag tänker att ett bra resultat efter de här dagarna skulle ju vara att den inte lägger mer pengar på att utbilda sig själv utan faktiskt använder de resurser som samhället ger till konsten att göra mer intressant konst som inkluderar fler erfarenheter och skapa arbetsplatser och plattformar där folk med olika erfarenheter och som representerar olika delar av det här samhället som vi delar faktiskt finns. Alltså det som jag brinner för i mitt arbete är ju att man kan skapa konst tillsammans. Både med konst- och kulturutövare men också med folk som inte är vana. För att jag tror att konsten kan upplevas i det här gemensamma skapandet. Och där i ligger också en pedagogisk bit som gör att folk inte blir så rädda för samtidskonsten. Det är inte så svårt att ta sig till utställningar. Man får en större publik och ett större engagemang. Och en större förståelse för hur konsten kan vara ett verktyg i olika sammanhang. Både för individuell utveckling och för samhällsutvecklingen.